12.54, Nora och mig klipper en stor gräsmatta. Nora har motorgräsklippare och kan ensam klippa gräsmattan på 4 timmar. Så mig, ska jag, nej, Nora, ska titta på Nora, kan klippa gräsmattan på 4,0 timmar. Mi har en vanlig handgräsklippare. Tillsammans kan de klippa hela gräsmattan på 3 timmar. Så Mi, vet vi inte hur många timmar klarar hon. Och tillsammans, Nora och Mi, tillsammans, det blir 3 timmar. Ska jag svara på de frågorna? Ja. Hur stor del av hela arbetet utför Nora på 1 timme? Om han är ensam, det är bara 1/4. B. Hur stor del av hela arbetet gör de tillsammans på 1 timme? Så det var alltså, det måste vara 1/3 tillsammans. 1/3 av arbetet. C. Hur lång tid tar det för mig? Ställ upp en ekvation. Nej, C. Förlåt. Om ni ensam klipper gräsmattan på x timmar, hur stor del av arbetet gör hon då på 1 timme? Det måste vara en genom x då, därför är det x timmar, det vet inte vi. Sen vi ska ha D. D här. Ställ upp en ekvation där x kan bestämmas. Så vi har 1/4 av det är Nora och en genom x för mig är lika med. Då klarar de det 1/3. Så tillsammans så klarar de 1/3 på 1 timme. Hur lång tid tar det för mig att ensam klippa gräsmattan? Så vi ska lösa x då. Och MGN på den här är 4x. Så om vi multiplicerar alla termer med 4x så får vi 4x multiplicerar med 1 genom 4. Här där med 4x multiplicerar med 1 genom x är lika med. Åh, förlåt. Det ska vara 12x. Jag skriver 3 där också. Det finns 1/3 där. Så det måste vara 3 multiplicerar med. Så. Nu. Regreparerat. Det är bättre. Det är lika med. 4x multiplicerar med 3 multiplicerar med genom 3. Den blir 1 så har jag 3x bara kvar. Här blir 1 så har jag bara 12 kvar. Och den här. Blir 1 så har jag 4x kvar. Så drar båda led med 3x. Så har jag, den här är 0 nu. Så har jag x är lika med 12. Det vill säga, det tar 12 timmar för mig. Att göra jobbet då. Om hon gör det ensam.